Soldaten stod med sitt gevär. Det var krig och fienden var när. Solen lyste och vinden ven. Soldaten tågade på trötta ben. Fienden röt ur skogen fram. Det blev hett om örat på vår man. Knivarna blänkte och bloden spröt. Mången krigare döden göt. Soldaten var säker i hatten. Det regnade väldigt den natten. Soldaten satt för sig själv och skrev. Han skrev till käresten långt ett brev. Kärlek ger vila. Kärlek ger tröst. Kärlek ger styrka i klenaste bröst. Kärlek i ett kan aldrig bli två. Kärlek är lätt och svårt att förstå.